Vi har nu kommit fram till exponentiala ekvationer och logaritmer. Och vi ska börja med att repetera potenslagarna. Om vi har produkten av två potenser, då lägger vi ihop exponenterna. Har vi a upphöjt till x gånger a upphöjt till y, då blir det a upphöjt till x plus y. Till exempel om vi har 3 upphöjt till 2 gånger 3 upphöjt till 3, då blir det 3 upphöjt till 2 plus 3, alltså 3 upphöjt till 5. Om vi har potensen av en potens, om vi tar då a upphöjt till x och upphöjer den till y, då tar vi de här exponenterna gånger varandra. Så a upphöjt till 2 upphöjt till 5, då blir det a upphöjt till 2 gånger 5, alltså a upphöjt till 10. Har vi division mellan två potenser, då tar vi då och subtraherar exponenterna. Så a upphöjt till x delat på a upphöjt till y, det är a upphöjt till x minus y. Så a upphöjt till 5 genom a upphöjt till 2, det blir a upphöjt till 5 minus 2. Det blir då a upphöjt till 3. Har vi då en produkt som är a gånger b upphöjt till x, då blir det a upphöjt till x gånger b upphöjt till x. Till exempel om vi har 3y upphöjt till 2, då tar vi 3 upphöjt till 2 och y upphöjt till 2. Det blir 9y upphöjt till 2. Det är väldigt lätt att glömma det här. Men man ska både ta 3 upphöjt till 2 och y upphöjt till 2. Har vi ett bråk upphöjt till en potens som a delat på b upphöjt till x, då blir det a upphöjt till x genom b upphöjt till x. Så har vi y delat på 3 upphöjt till 2, då får vi y upphöjt till 2 delat på 3 upphöjt till 2. Sen så, a vilket tal som helst upphöjt till 0 är 1, men då får inte a vara 0. Till exempel den här parentesen x upphöjt till 2 plus 1 upphöjt till 0, det är ju 1, för allting upphöjt till 0 är 1. Förutom då att a inte är 0. Har vi a upphöjt till minus x, det blir 1 genom a upphöjt till x. Så har vi till exempel 3 upphöjt till minus 5, det blir 1 genom 3 upphöjt till 5. Så har vi negativ exponent kan man skriva den som en positiv exponent om vi inverterar talet. Vi tar 1 delat på talet. Den här ekvationen, x upphöjt till n lika med a, den kan vi lösa genom att dra det nth roten ur a eller a upphöjt till 1 genom n. Till exempel x upphöjt till 4 är 16, då drar vi fjärde roten ur 16. Och fjärde roten ur 16, det är om vi tar roten ur 16. Så det blir roten ur 4, alltså 2. Då ska vi se, då ska vi lösa en ekvation. För vilken exponent x är 2 upphöjt till x gånger 2 upphöjt till 12 lika med 9. Och då blir det 2 upphöjt till x plus 12 är 2 upphöjt till 9. Och då, eftersom baserna är lika, måste exponenterna vara lika när vi har en likhet mellan två potenser. Då blir x plus 12 9 och då är x lika med minus 3. Här så ska vi också ta reda på x. Och då skriver vi om den här med potenslagen att vi tar exponent minus varandra. X minus 6 och då får vi 4 upphöjt till x minus 6 är 4 upphöjt till minus 5. Så x minus 6 är minus 5 och då är x lika med 1. Då ska vi förenkla den här och då ska vi använda den här regeln när vi har en produkt här då upphöjt till en potens. Då ska vi först ta 2 upphöjt till 3 och sen ska vi ta x upphöjt till 4 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3 är 8. Sen har vi x upphöjt till 4 upphöjt till 3. Då tar vi 4 gånger 3. Då får vi x upphöjt till 12. Sen det här ska vi förenkla. Då har vi a gånger b upphöjt till 2 gånger parentes 2ab upphöjt till 3 genom ab. Och det här blir liksom en etta här. Så vi ska ta ab upphöjt till 2. Sen utvecklar vi här. Då får vi 2 upphöjt till 3 gånger a upphöjt till 3 gånger b upphöjt till 3. Och sen har vi delat på ab. Och då kan vi förkorta ett a här. Och sen kan vi ta förkorta ett b här så att vi bara får b kvar där. Och då ser vi att vi får 8. Och sen har vi a upphöjt till 3. Och sen har vi b upphöjt till 4. För vi har b där och b upphöjt till 3. På nästa ska vi skriva som ett bråk utan potenser.
Och då var ju regeln här att har vi A upphöjt till den som vi hade på föregående sida. Har vi A upphöjt till minus x, det är 1 delat på A upphöjt till x. Så det här, A upphöjt till minus x är 1 genom A upphöjt till x. Så det här blir 1 delat på 5 upphöjt till 1, alltså en femtedel. 2 upphöjt till minus 3, ja nu är A lika med 2 och x är 3. Då blir det 1 genom 2 upphöjt till 3. Sen så ska vi ha bestäm den positiva roten till följande ekvationer. Svara med tre värdesiffror. X upphöjt till 4 är 13. Då så drar vi fjärde roten ur 13. Och då slår vi in det på GeoGebra eller någon annan räknare. Så det blir 13 upphöjt till en fjärdedel. Sen ska vi upphöja det till 1 delat på 4. Ska vi se då, nu tror jag det är bara antal decimaler, står det 2, då tar vi 10 där. Men vi skulle svara med tre värdesiffror. Så då blir det 1,90 där, 1,90. Sen har vi x upphöjt till 25 är 2. Då blir det alltså att x är lika med 2 upphöjt till 1 delat på 25. Och då räknar vi ut det med GeoGebra. Och då får vi 2 upphöjt till 1 delat på 25. Och då får vi 1,03 där. På nästa uppgift ska vi visa en likhet. Den är också då era bokmatte 5000. Då har vi 2 x upphöjt till minus en halv är 2 genom roten ur x. X roten ur x är x upphöjt till en halv. Då ska vi se. Om vi tittar på den här 2 x upphöjt till minus 0,5. Då kan vi skriva om det som 2 gånger 1 genom x upphöjt till 0,5. Och den här är då 2 delat på roten ur x. Jag tänkte jag ska avsluta med en C-uppgift, 24.16 i er bok. Då ska vi bestämma x om 23 upphöjt till 9 minus 23 upphöjt till 8 är lika med 22 gånger 23 upphöjt till x. Om vi tittar på det här högerledet, förlåt, vänsterledet här. Här har vi 23 upphöjt till 9 och här har vi 23 upphöjt till 8. 23 upphöjt till 9, det kan vi skriva som 23 upphöjt till 8 plus 1. Så att det här blir 23 upphöjt till 8 gånger 23 minus 23 upphöjt till 8. Det kan vi skriva som 1 gånger 23 upphöjt till 8. Då blir det 22 gånger 23 upphöjt till x. Sen bryter vi ut 23 upphöjt till 8 här. Då får vi 23 minus 1. Och det blir 22 gånger 23 upphöjt till x. Då får vi 23 upphöjt till 8 gånger 22 är 22 gånger 23 upphöjt till x. 22-orna kan vi förkorta dela båda led på. Så då får vi 23 upphöjt till 8 är 23 upphöjt till x. X är 8. Så, jag sätter punkt för den här inspelningen. Nästa gång så kommer vi titta på potensfunktioner och exponentialfunktioner.